allihopa och välkomna ska vara till ett helt nytt avsnitt här med Dr. Gaming 1.0. Alltså, jag har ju spelat in på Fortnite, Hyperscape och sen massa saker. Jag ska bara ändra ljudet. Då ska vi se ljudet. Och sen Minecraft, GTA och Final Freddy Hellpointed med alla FNAFs. Ja. Men som sagt, vi har inte spelat in med Star Wars. Ett av mina bästa favoritsaker. Och jag ådrar för mål. Och så jag tänkte att jag kunde spela in ett avsnitt med Darth Maul. Oh my god, kolla in den här. Det här är från den väldigt gamla filmen när han... Shit, kolla på hans ben. Vad fyller de här? Men som sagt, let's go into it. Så jag kommer köra lite olika matcher som att... Ja, det här är Star Wars Battlefront från 2. Det nyaste. Nu har det kommit massa nya saker. Så jag vet ju inte riktigt liksom... Vad som finns att ändra. Jag vet att det har kommit på han. Den där redan finns. Den där har kommit. Aj, helt sjukt. Inte har det kommit något på kanske General Grievous. Jag är också lite nödig på. Aj, jag har inte kommit något. Alltså den här som är cool. Ah, jag strunt samma. Då kör vi. Jäklar, let's go hörni! Okej, vad ska jag köra för någonting? Ja, vi kör mot Anda. Oj, jag kan köra det här. Hero vs. Violence. Det är jättekul. Jag återkommer när jag kommer in i matchen. Nej, nu är jag tillbaka. Och det blir planeten Tat. Tojin. Det är en speciell planet med lite grejer. Jag vet inte. Åh, det är Jambas palats. Det är en boss över ett team som... som är lönnmördare. Aj! Aj, nu är jag klar. El! Nej, men hej Yoda! Kör! Kör! Aj! Okej, jag säger ju att jag ska inte vara den, så jag tar en liten sniper. Oh, nej! Sätt ut robot! Alltså, men de har ju hex! Yoda! Aj, nej Yoda! Yoda, förlåt. Jag ska inte gå på dig. Jag ska gå på dig! Haha! Känn er ägda. Nej, det är Anakin. Förlåt. Hejdå. Aj. Oh ja! Aj ja. Nej! Oh shit. Yes, jag dödade. Jag fick en kill i alla fall. Det var schysst. Ska bort härifrån. Vadå flyr ni? Skämtar du? Jag ska rita en karta här. Väldigt fin. Okej, jag kan stripas. Jag kan svinga mig. Och jag kan kasta mitt svärd. Nice. Jag hatar er för att ni fuskar. Losers! Så där hör ni. Nu är jag tillbaka. Han gillar jag. Republiken och separatisterna. Det är mina favoriter. Jag älskar de där androiderna. Nu har ni kommit, let's do this! Woo! Jag kollar så här istället. One person, det tycker jag mer om. Nej, jag kan titta så här istället då. Oh shit! Aj, det får nog bli ändrade planer här.
Nej, då skjuter. Aj, nu jäkla bomber. Nu har ni. Nu okej, nu är jag vid C. Det är nice. Nej, det här är E. Nej, det här är C tror jag. Jo, där är C. Nu är jag vid C. Så. Här kan man gömma sig lite. Vi har 3 av 0. Haha! Republiken har... Aj! Nej, min vän dog! Aj! Måste hoppa ur. Åh, General Grievous! Tack för att du är med oss. Jag måste erkänna att det var lite negativt här. Men nu är det här så du bättrar upp mitt sinne lite. Det där verkar ingen sen sagt att jag sa någonting. Vänta lite. Spring iväg! Du är körd! Aj! Aj! Det finns hål! Du bara stod där din fegis. Vilken plats ligger jag på då? 13:e plats. Ja. Det duger väl. Och jag kommer bli så nice på det. Nej, jag ska spara till en sån. Jag har ju köpt ett vitt skin. De är så jäkla coola. Kommandodrider. Det är mina favoriter alltså. De är så nice. Ska jag ta den här då? Vart är du? Vilket jag killen? Ja, men skämtar du? Jag har 2000! Yes! Ni är så körda nu. Ni hör hur han säger alltså. Den tar jättemycket damage den här pistolen. Och så är en kniv och bara slajsa med dem. Nej, vänta lite. Är ni kin här? Nej, det var... Jag ska ställa mig på sidan. Kolla vad snabbare och sen bara sing, sing. Nej! Shit, det där kan inte jag stå. Count Dooku, okej, det är bra. Han är där. Och vad är där då? Alltså det här är ju så nice. Jag vet inte riktigt vart jag går nu. Åh, en fjäril! Wow! Hur, varför lät det som jag är förvånad? Bam. Försöker du ta över våran bas? Nej, exakt det Pucko. För du gör inte det. Haha. Träffa, kom igen. Ah, men! Pistonsås, rumpa! Men den här shoutouten är i alla fall till Kia. Men som sagt, like och prenumerera. Och sätt på ringklockan. Men som sagt, tillbaka till Vim. Mm. I alla fall, jag ska försöka glömma. Håll på att gråta nu lite. Så, då ska vi se. Så, speeders, de är ju nice alltså. Inte helt så nice, men ändå lite nice, som man säger. Jäkla vad snabb det var. Åh nej, Anakin! Hej då! Hej, tjo! Hej då, jag är körd. Nej, det där var Anakin. Det är kört. Vad tog du vägen i Fegis? Kom då! Ja, du var där. Vart är du? Vart är du din Fegis? Slå mig då så får du mindre liv. Nej! Han har 411 på dem hörni, på dem! Och jag kom upp. Okej hörni, nu gäller det! Jag fryser. Jag ryser!
Då ska vi se hur det går. Ja då. Okej hörni, let's do this. Jag fick inte skjuta med raket! Oh shit, det är... det är Obi. De kallar honom för Obi i filmen, vissa. Typ hans hustru. Nej, han död i mina vän... Nu är jag arg. Jag ska gå ner och ta honom. Nej, det är inte alls smart. Vem... Du har minigun. Ja, men vet du vad jag... Jag säger att du är död. Nej! Jag vill upp! Show me this bag. Up! Jag vill upp! Upp! Dude, perfect. Wow! Vad gör du här? Vi försöker bara komma hem. Vad är problemet? Hej då, jag följer med dig, hörru. Wow, vänta, va? Han finns vit, oh my. Jag ska köpa den. Kom då. Wow, chill. Haha. Jag menar, oj vad synd. Aj, så se. Tack så mycket för ditt störning. Just du gjorde ingenting. Då ska vi se. Röd. Kan man öppna den eller? Nej, förlåt. Man ser på kartan att det går ju inte. Wee! Ninja noscope. Haja. Ja. Exakt som filmen hon går så här. Oh my god, de är så coola då. Wee! Just det, vi ska förstå något. Här finns det mitt favoritbuggställe. Man kan ställa sig på sidan. Och sen bara, kommer jag dö? Och det är inte så himla kul. Och jag drar, hej då, har det så himla gött, hej då. Det är folk här. Nej, Anakin! Hej då. Aj. Nej, men det lilla skrubbpelle. Det är potatisplockare. Ni är körda. Training. Det är den. Ja, den ska jag nog köpa. Okej. Om jag dör två gånger till, då måste jag nog faktiskt avsluta, för att jag tror att den har blivit ganska lång, den här videon och så. Vad hände? Ja, det där glömde jag bort. Då ska vi se. Wow! La. Kapow! Jag missade totalt. Det här kommer nog bli det längsta avsnittet någonsin jag har gjort på min YouTube-kanal. Aj. Haha, du dog Obi-Wan. Eller jag menar Anakin. Jag sa fel. Jag landar här. Men då ska vi... Aj. Det var nog all tid för den här gången. Om ni vill se mer, glöm inte att trycka på like-knappen och prenumerera och sätt på ringklockan så att ni ser när mina nya videos kommer. Ta det genom Grievous, så hörs vi i nästa video. Ha det jättebra nu. Ha det så bra på skolan. Hejdå!